Då står jag här tillsammans med Jonas Sareld som är ordförande för ICT-gruppen i Swedish Medtech. Hur kommer det sig att du valde att åka med hit till HIMSS i Orlando? Ja, HIMSS är ju en otroligt stor mässa för vård och IT-lösningar. Och jag har ju varit med och planerat den här resan tillsammans med övriga arbetsgruppen och för Swedish Medtechs räkning. Och det hade jag ju inte gjort ifall jag inte hade tyckt att den här mässan hade varit ganska viktig. Men grundorsaken är egentligen att jag tror att vi har mycket att lära i Sverige. Vi behöver ta in kunskap och förstå hur andra löser problem som vi själva inte har en lösning på ännu. Men vi behöver också förstå vilka delar vi faktiskt gör bra och var kanske hindren finns som gör att det inte är färdigt ännu. Så lite grann att hitta saker och sätt att jobba på så att vi når vår vision för e-hälsa 2025 till exempel. Men industrin, leverantörerna inom e-hälso- och medtech-industrin vill vara en del av lösningen, vi vill vara en aktiv del i samtalet kring hur vi ska göra. Och det är en stor anledning. Och vad tycker du, det har gått 2 dagar, vad tycker du har varit mest givande? Vad är din takeaway hittills härifrån? Jag tycker nog att det känns som att dels finns det otroligt mycket som händer, men rent tekniskt så är det ju väldigt många saker falla på plats. Fler och fler kluster av lösningar som man ser att men det här kommer verkligen göra nytta och nu blir det begripligt. Vi har varit borta och gjort en gemensam tur i det som kallas för Intelligent Health Pavilion till exempel, där man på ett väldigt överskådligt och tydligt sätt ser i realiteten hur det kan fungera. Och det är väl en takeaway att det blir väldigt verkligt nu vad faktiskt de här lösningarna kan bidra med. Det är fler och fler som pekar på att man har beforskat området och sagt att men nu har vi x antal procent förbättringar, här ser vi kostnadsreduceringar, här ser vi att patienter mår bättre och så vidare. Att det är inte längre ett område där vi hoppas på att kunna visa på resultat, utan nu finns det väldigt mycket resultat att visa på. Och det blir ju lättare för oss när vi kommer hem sen och utgå ifrån. Just. Ja, jag håller med. Och en sista fråga, vad tycker du är den största utmaningen för svensk hälso- och sjukvård här 2019? Ja, då väljer jag nog att dra en lans för det som jag har sagt ganska många gånger de sista åren, och det är egentligen att vi har tekniska lösningar. Det är flera som har sagt här i de här dagarna att men Sverige har kommit långt, vi har väldigt mycket fina lösningar på plats, men helheten kanske inte riktigt fungerar, eller det är implementeringar som inte är riktigt färdiga och så vidare. Och det skulle vi kunna bli mycket bättre på att prata om. Så att det är inte egentligen tekniken, det vi ser runt omkring här på HIMSS är kanske inte problemet, även om det är mycket som är fint. Utan problemet ligger egentligen hos oss själva. Hur svårt vi har som personer och organisationer att förändra våra arbetssätt. Att göra det på nya sätt, att ta in nya lösningar som en del av liksom, digitalisering och utveckling. Och kan vi inte få till den förändringsledningen och som skapar den förändringsresan, då kommer vi nog fortsätta att stappla runt och köpa på gammalt sätt och upphandla gamla lösningar och så vidare. Så att här behöver vi vara både modiga, uppmuntra myndigheter och organisationer att vara modiga i sina upphandlingar. Men från industrins sida så måste vi också våga liksom visa på och vara uthålliga i att föra dialogen med de som faktiskt jobbar i vården. Och det är väl där man kanske ibland missar att ha den täta dialogen. Här pratar man ju en hel del om man har lyft de här clinical champions. Tror du att det skulle kunna vara någonting att ta med sig hem? Om det är någonting som de är duktiga på här i USA så är det ju att paketera och skapa den här liksom nästan predikantmässiga liksom auran kring sina budskap. Och jag måste erkänna att under öppningssession här som var igår, så det blir nästan att man får lite ståpäls för att de gör det väldigt bra. Och det är ett ganska tacksamt budskap till oss alla som satt där i publiken, att vi är
möjliga förändringsledare, möjliga champions for health. Och alla mår väl bra av att liksom känna att ja, men det här tar jag med mig, liksom, klapp på axeln och nu går vi vidare. Så att jag tror nog att vi alla kan vara och borde vara champions for health. Kanske någonting vi kommer se på Vitalis här i maj. Vi får se vad som händer. Tack så jättemycket Jonas och önskar dig lycka till här på resten av HIMSS. Tack så mycket.